familjens nya ord om oron för Tommy Sjöberg, drabbad av flera bakslag, man blir rädd. Under en längre tid har Tommy Sjöberg kämpat med sin hälsa efter att han för drygt 4 år sedan opererade hjärtat. Nu ger folkkära artisten ett nytt besked om hälsan efter att ha drabbats av ett tillbakslag. Jag medicinerades för att få bort den, säger Tommy Sjöberg i en ny intervju med VF. Livet kan verkligen vara skört, speciellt när allting förändras på ett kort ögonblick. Det vet inte minst Tommy Sjöberg som kort efter inspelningarna av Så mycket bättre 2020 plötsligt insjuknade. Artisten drabbades av feber och fick uppsöka sjukvård. Väl där fick han beskedet att läget var akut. När vi var i kontakt med sjukvården sa de åt mig att jag skulle åka in omedelbart till akuten, har Sjöberg tidigare sagt till Nöjeslivet. Sedan blev det jättekomplikationer när bakterier kom in i lungan. Men de berättade ju inte allting för mig då det är min fru som har haft koll på allt. Jag blev liggande kvar där bra länge för att komma på rätt köl. Och vägen tillbaka har varit lång och svår. Tommy Sjöberg tvingades ställa in turné. En tid efter sjukhusvistelsen berättade Tommy att han dessutom drabbats av bältros. Statusen är att det är bra idag. Jag går på undersökningar och kollar blodvärdena. Mina njurar har fått lite stryk men det ska vi fixa, och hjärtat går som det ska. Det här året kan man undgå att prata om i framtiden, sa han då. Och för drygt ett år sedan drabbades stjärnan av ett tillbakslag. Då var han mitt uppe i sin hyllade föreställning Grand Finale, när han plötsligt fick ställa in flera spelningar. Kära publik, det smärtar mig att vi behöver ställa in morgondagens konsert i Kalmar, det är varje artists mardröm. Tyvärr är det inte möjligt för mig att gå på scen och göra Grand Finale till 100%. Jag blir omhändertagen av fantastiska läkare och är vid gott mod. Tack för er förståelse, skrev han i ett uttalande på sin hemsida. Nu drygt ett år senare har mycket hänt. Anton Sjöberg om oron för pappa Tommy Sjöberg. Sjöberg har gett sig ut och sjungit runt om i landet med sin Grand Finale men också arbetat hektiskt med musikalen Änglagård. Men att han skulle komma iväg på just Grand Finale var långt ifrån självklart. I en intervju med VF berättar Sjöberg att han för en tid sedan fick ett tråkigt hälsobesked. Jag blev anfallen av en streptokock, som försökte ta mitt hjärta men som gav sig på ryggen. Så jag medicinerades för att få bort den, säger Tommy Sjöberg i en ny intervju med VF. Och läget tycks gå åt rätt håll. För sajten Hänt berättar sonen Anton Sjöberg att hans pappas hälsa går åt det bättre hållet. Det är en glädjande nyhet förstås för familjen som varit oroliga. Allt gick ju bra. De opererade och han lever. Sedan är det så här när det är hjärtat så blir man ju väldigt medveten om sin egen dödlighet. Han tacklade det som alla gör. Man blir rädd och sådär. Men nu är han starkare än någonsin, sade Anton.